Kära glada barn och välkomna till den här introduktionsgrejen. Just nu sitter jag på en buss på väg hem för jag har varit någonstans. Och jag vill bara säga att tack så jättemycket för alla som kommenterar på våra tidiga videos. Jag blir jätteglad över det. Och Alex hade bara körtelfeber, han har inte cancer, så det kändes jättebra. Om ni vill så får ni jättegärna kommentera, för att alltså, jag blev verkligen överlycklig av det. Verkligen, det kändes skitbra. Och grattis till oss för 60 prenumeranter. Wow! Så här går videon. Så nu fixar jag trappa lite. Jag fick panik att jag slog i huvudet hela tiden. Så varför då? Varför fick du panik? Ja, jag hatar sånt, när man slår det i huvudet i Minecraft. Usch, det var inte så kul. Men det gör så ont. Men, tjena smällas! Och välkomna hit idag till dagens avsnitt. Då vi ska, vad ska vi göra? Jag är hemma från akuten. Ja, du är inte sjuk. Som ni såg i min lilla introduktion så hade han bara körtelfeber, vilket var jättetur. Så att, kraftig sådan också, så du, men ja, det är tur. Jag undrar en sak, hur kan jag ha 30 fps fast vi spelar Skyblock? Du är ju knäpp. Ja, jag kanske borde sänka Zelda-ljudet bredvid min dator här. Ja, jo, jag hör att det låter lite Zeldare. Sitta och spela Zelda. Så det... Alltså på riktigt, det är... Jag vet inte vad det är, men jag har asmycket... skitsamma. Nu jollar vi lite här och nu är det gamers, jag är dags här. YOLO. Ja, med det. Och för er som undrar vad vår texture pack går att hämta, så går det att hämta på vår hemsida. Det var någon som frågade i vår video och ni såg att det fanns på vår hemsida, men det gör det. Och som jag sa tidigare också, grattis till oss för vi har 60 subs. Ja, det är fan, det är inte dåligt alltså. Det är nice. Det är fan inte roligt. Efter 2 år av hårt arbete. Nej, 3 år av hårt arbete. Ja, för mig blir det nästan... Nej, va? Är det 3 år? Vänta, jag började... Första videon när den... Sett... Ja, jag minns inte när vi började med Gamers, ja just. Det var vi... Detta Gamers. Nej, men... Ja, men det var när vi körde typ... Det var när vi körde Story of Death Knight. Och det var typ... Ja, men typ Spyro Knight och det... Ja, de som det var på höst, det var hösten för typ 2 år sedan tror jag. Många år sedan. Det var länge sedan. Åh, vilka röster vi hade då. Nej, jag ska. Nu jag vill ta mig till den där. Det finns en kista där borta. En klicka. Om man går hit så ser man att det är en klicka där. Nu har jag glömt sätta timer. Vilken tur att jag kom på att sätta timer, för att annars hade jag dött lite där. Och det hade inte blivit bra. Så att om jag står lite AFK här just nu, så är det för att jag håller på att sätta timer. Nu har jag satt timer. Wow! Men ska du gå och fixa kistan där borta, så kanske jag kan börja på en annan platå. Ja, det kan vi ju absolut öva på. Men vad var det där? Det var isen här, jag var tvungen att slå sönder. Ja, jag tyckte det lät som glove, nämligen. Jag sjunker ner lite här. Varför då? För att det behövs. Så gör vi så här, att jag sätter ett block där. Så. Varför då? För att då kan vi... Åh, hej! Vad jobbigt var att ta sig upp. Så, nu! Var är kistan? Där uppe. Du la kistan där uppe. Vi har gjort ett torn, eller Johan? Jag gjorde ett torn för typ 10 minuter sedan. Jag hade tråkigt. Ja, och ett... Han använde all kobbel jag hade farmat under hela dagen. Använde han på ett torn. Ett träd har vuxit upp på Berit också. Ja. Hon blev ju helt... vad heter det? Exceptionell, heter ja, det så? Ja, det heter så. Och jag vet inte om ni har lagt märke till det, men vårt intro till Skyblock är supersnyggt. Jajamensan. Det är jag som har gjort det, såklart. Jag med? Nej, jag har inte gjort det. Nej, du gör aldrig inte. Jag försökte skaffa creds där, men inte. Nej, men du är med och gör videon, utan det skulle inte bli någon video liksom. Så att, ja, nej, det är sant. Men en sak tänkte jag på, det var att, hej. Hej. Nej, det var någonting. Jo, visst ja. Låten som är i introt, den är asbra. Det är, jag vill att det ska bli vår nya Gamersia-låt. Det är min bror som har gjort den, för övrigt. Cred till honom.
Om någon vill lyssna på den så heter den, eller vad han heter, på SoundCloud heter han så här tror jag. Tror han det så. Jag är inte helt hundra, men jag gissar det. Petrus Leaf. Ja. There you go. Just click on it. Han har gjort en remix på Let It Go bland annat. Oh, jag måste älska din bror i så fall. Han kommer inte bli glad på att jag har sagt det där. Fan, typ skäms lite för den, men jag vet inte. Nej, det är ju coolt. Tycker jag. Ja, det är coolt med musik ju. Ey, kolla vår... Det är Skyblock 2.0 nu märker man. Eller 2.0 istället för de tidigare Skybloxen. Ja. Om ni undrar varför jag bygger en bro här så och inte bara bygger en bro rakt till, det är för att så fort man lägger någonting på sanden så kommer allting åka ner. För just att sand det, så är gravitationsbundet om ni inte spanar så. Därför bygger jag en bro in under där. Det var därför jag hoppar ner så där. Men bygger en bro överallt där då? Vad menar du med det? Alltså jag bygger en plattform här under. Under sanden. Ja, det var det jag menar typ. Visst, det var så himla kul. Jag får, eller du är aldrig inne på vår mail va? Vår Gamersia mail. Det är bara jag som är inne på den typ. Jag glömmer ju alltid av den. Ja, nej, vi behöver inte säga vad den är. Men i alla fall, vår hemsida är kopplad till vår mail. Så om ni skriver ett meddelande på hemsidan så får vi det. Så får jag det via mailen. Men då kanske jag borde kolla på mailen. Och då fick jag... Sergistiv hade varit inne och skrivit bara... Åh, vad himla kickas med en hemsida som jag är med på! Nej, jag pallar inte snö. Kan vi inte toggla den? Nej. Okej, toggla den. Okay. Eller jag kan göra det. Okay. Nej, jag kan inte alls göra det. Det är typ min server. Fan. Om ni undrar varför jag är så här långsam i fingrarna är för att jag är så trött. Jag är assen. Och du förresten. Nej vänta, du spelar inte WoW. Jag trodde jag hade tappat. Jag trodde kaktusen gick sönder helt. Men det gjorde den inte. Obsidian, melon, pumpkin seeds, mushroom, sugar canes och string. Fan vad gött. Vänta, då kan vi komma till Nether. Ja, men vi måste ha flint. Men vi har ingen gravel. Men vi måste ha stil och det får vi heller. Nej, jag vet ett sätt. Jag är grym. Hur då? Döda zombies. Du använder lava på trä så börjar träet brinna och sätter eld på portalen. Ja. Funkar det? Jag tror det ska funka. Jag har gjort det innan. Det funkar tidigare i alla fall, vet jag. Mm. Vad ska vi bygga här borta då? Alltså bara när jag ser de här stenplattformarna tänker jag på det. Hej, det är en creeper! Vad ska jag göra? Jag bygger en pinne här i vägen för honom. Nej, slå ner han. Du kan slå ner han. Jag kommer dö. Tänk om jag dör. Då tappar vi alla våra grejer. Och vänta. Bit i vår bro. Vänta, jag lägger in alla saker i kistan. Kommer jag att slå han? Gör det. Eller jag kan lägga in allting. Jag har ju kista här också. Ja, du är redan på väg så att... Jag kommer rädda dig, Johan. Tack så mycket för att du kommer och skädda mig. Akta! Oj. Du laggade lite. Du hade inget på dig va? Nej. Nej. Nej, du fattar varför vad jag snackade om. Stenen brann. Stenen? Ja, den här stenen. Hur då? Alltså, vid kobbelgeneratorn. Men du, ska vi bygga portalen här borta då? Nej, men jag tänker, nu när du ändå har gjort en sån fin gång så kan vi ha monsterspål där borta. Ja, det var det vi slutade med i vår förra Skyblock-serie. Ja, det gjorde vi va? Att bygga en monsterspaner och vi dog hela tiden. Mm. Och det var då jag gjorde, la in rocka på för att det var då vi höll på att sjunga på den hela tiden, dag till dag. Back in the day. Back in the day. De vill bara rocka på så hårt det går. It's our old school, you know. Copyright. Very rocka på. Det var väldigt rocka på. Ja, det var det faktiskt. Så bara, I better off this way, whoa. Den också. Nej, men det var ju inte vi... Jo, det var samma tid. Vi ville ju köra den också, men vi fick ju inte det. Aha, ja. Vad har du byggt för plattform upp där? Jag vet inte, jag börjar på lite plattis. Det kanske ska kunna vara våra hus där. Ja, det kanske vi kan ha.
Men nu kommer jag på det ju bättre att använda, göra allting till slabs. Men du, vi har svin mycket string. Ska vi göra sängar med en gång bara? Ja, det tycker jag. Låter bra. Mm. Låter klyschigt. Men jag saknar lite vår asfina katt. Eller nej, vår såna... vad heter det? Sån där grej. Du vet vad jag menar. Sån där. Som man har en kaktus på. Vad heter det? Kaktusbanor heter det. Oh, det var ett svårt ord. Kaktusbanor? Ja, eller inte spanor, jag menar farm. Jaha, ja. Men det kan det. Vi ska ha undervåningar, nedvåningar, uppvåningar, mellanvåningar, diametergraders våningar och... Diametergraders menar du? Ja, diagradmeters våningar och... Vi ska ha många våningar så vi får plats. Jag tycker det är väldigt fint här faktiskt. Vi har verkligen lyckats. Igen. Igen. Med klobbel. Au! Jag måste lägga ur alla grejer jag håller i. Men har du någon kobbel på dig? Jag har asmycket kobbel, jag har typ 4 stacks. Ja, det är där de är. Min lilla kyl. Min lilla vadå? Din lilla kyl. Ja, kyl. Jag tyckte du sa kyl. Ja, nej. Då ligger vi i kistan. Men du tar ju upp dem. Nej. Det är inte mitt, jo. Jo, det är. Ja. Oh. Vissa tog jag upp. Det är så himla grått Sverigeväder idag. Jag är asöversjuk på min kusin som har flyttat till Hawaii. Varför har han gjort det? För att han tyckte det var värt. Han bara, nej, jag pallar inte Sverige, jag flyttar till Hawaii istället. Så han bor på Hawaii nu. Men då får han komma tillbaka tycker jag. För Hawaii är ju farligt att bo på. Det finns en massa hajar och sånt. Ja, okej. Okay. Jag hänger med. Jag fattar vad du menar. Åh, hjälp. Ah, okej, det var ingenting. Det var bara vatten. Lol. Förlåt, jag är jättestirrig. Jag är skittrött idag. Alltså verkligen skittrött. Det är jag. Jag har legat och kollat på Legion. Det börjar vara så jobbigt. Jag har legat och kollat på Legion-trailern och bara... Oh my god! Ja, den är så sjuk. Nej, inte Li. Hallå, har du inte sett Bob-filmen som ska släppas? Jo, den med. Men det känns som att den är lite mer så här... vi tjänar dåligt med pengar så vi gör en film så kanske alla som spelade förr börjar spela igen. Nej, så är det inte. De har ju snackat om att göra en film hur länge som... på grund av att de inte hade tid med det på grund av att de var tvungna att släppa nya expansioner och bla bla bla. Men det handlar ju om The First War, va? Det är med King, ja, alltså, King Lane och The First Orcish Horde Invasion. Japp. Så jag tror inte Night Elves och sånt kommer komma vara med. Jo, de finns i trailern. Men det handlar ju eller om... Eller inte Night Elves utan High Elves kommer nog kommer vara med. För High Elves var vanligare än Night Elves, står jag för mig. Det finns elves i alla fall och det finns dwarfs. Mm. De syns i trailern. Ja, dwarfs vet jag att det finns, men inte så här gnomer och planejs och sånt. Någonstans. Ingen gillar gnomer, utan någon som spelar gnom själv. Nej, jag kan tycka att det är lite roligt att vara en gnom-age ibland. Ja, eller gnom-orlock. Ja. Det är som han som summonar Juraxus, du vet. Nej. You belong to me, I think. Jag tror du vet mer lore. Nej! Nej! Vad gjorde du nu? Nej! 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 Vet du vad jag kom på? Vad? Vi har tagit bort allt gräs! Men det gör det inget. Men det kan ju inte växa nytt gräs. Om det inte ligger nära gränsande gräs. Varför behöver vi gräs? För att det är fint med gräs. Men vi ska ju ändå bara använda... Alltså den här dirten ska ju bort sen. Men var ska vi ha där då? Eller vad ska vi göra med den dirten? Vi ska ju göra en farm under. Aha, okej. Okay. Så det är längt. Här var en fin plattform. Jag sätter en säng där. Så. Mm. Förresten, om någon har önskemål på sängen kan se ut så kan jag fixa det. Det kan vara ett stort ansikte på typ... någon. På mig. På dig, ja. Det hade sett jättekonstigt ut. Men det hade varit roligt om täcket var liksom en bild av dig. Ja, alltså typ såhär örngott. Men då, alltså det är ganska kul för att våra Minecraft-modeller, eller models, kommer ställa dig bredvid mig här. Och titta åt samma håll som jag gör. Ja. De gjorde du för aslänge sen. Ja. Oh. Det var ju vår första video, bara så att folk skulle känna igen oss typ. Ja. Så, och vi har inte bytt skins sen dess, men de är hur gamla som helst. Men de är ju tvärgrymma också. Det var för att jag ville efterlikna de där South Park-gubbarna, men... och det är väl vår såna gimmick. Ja, precis, men jag tycker att
Inte så vore det kul att byta, men det förstör lite imagen på något sätt. Ja, det gör det faktiskt. Det kommer ju en stor update snart till Minecraft också. Mm, med Claw, nej, Wings var det va? Wings? Ja, du har inte sett det. Att, man... Ja, men man kan få en hangglider typ. Mm. Har du kobbel så att vi kan bygga sådana här staket hela vägen bort hit? Slipper man oroa sig för att ramla ner. Det har jag nog inte. Jag har bara 60 staketer. Men bankelusk. Det är lite bättre att... För jag har ett litet idé på hur den här plattformen ska se ut. Du har ett litet idé. Jag har ett litet. Okej. Okay. Show me your one little. Kolla här. Kolla, jag satt en ugn i tornet. Det ser lite kul ut. La tornet, ja. Vi behöver mat. Eller jag behöver mat. Nej, men det är bara att plocka ut allting och hoppa ner så länge. Sant. Vänta, får jag bara göra det då? Så att jag kan sprinta sen. Do it the gamers your way. Exactly. Nice. YOLO! Säger jag och hoppar ner. YOLO Swaggins. YOLO Swaggins istället för... Hette du det på Steam nyss? Nej. Vem var det som hette det då? Det var någon som hette det på Steam. Av mina kompisar som hette YOLO Swaggins. Ja, det var inte jag. Istället för Bilbo Baggins. Eller Frodo Baggins. Japp, vad tänker vi oss? 1, 2, 3 Så. Nice. Spräng. Nej, men jag tänker så här att vi gör ingen så här jättehus, utan vi har typ som ett litet tält. Ja. Ja. Det kan bli lite gulligt. Det kan bli mys. Då tar vi upp så här pelare som är ungefär 4 höga och sen sätter ett tretak kanske. Det kan bli riktigt nice. Det är lite så här skyblock. Det ska vara lite luftigt, lite så här bladdelfjärna, svävande grejer som snurrar och sådär. Mm, faktiskt. Tycker jag med. Mm. Var är all kobbel? Den är slut. Ska vi en timelapse när vi bara hugger dem alltså? Ja, typ. Okej. Okay. Då var vi tillbaka igen! Ja. Och vi har format i en kvart. Cirkus. Var det så länge? Jag vet inte. Nej, det var inte. 10 minuter. Ja, 10 minuter. 10 minuter, ass. Vart är du? Jag är här nere. Är jag. Hej då. Hej då. Okej. Du, måste... Jag. Är det så att... om man sår någonting så måste det sitta bredvid vatten? Nej, det måste inte sitta, men det ska finnas en water source till något jordblock som är nära. Så, kom hit. Ja. Kom! Oui. Här, där jag. Om vi typ planterar någonting på det blocket, kommer det växa då? Nej. Okej. Okay. Eller? Nej, jag bara undrar. Det var en fråga. Jag vet inte. Oj. Alltså, ska vi bygga det här nu, eller? Mm. Du behöver torches. Mm. Ja, men vi har charcoal. Har vi charcoal? Vi har 2 stycken charcoal. Vad bra. Men vi får väl bygga mer om inte annat.
ja. Där två stycken. Jag bygger 8 facklor. Det räcker till 2 i varje hörn. Mm. Det blir asbra faktiskt. Faktiskt? Fuck. Nej. Vad konstigt det ser ut nu när det blir som block under till det. Inte fint. Varför har du satt en slab? Åh nej. För jag skulle komma upp på för jag skulle komma upp på fänsen. Jag fattar. Alltså, ni kanske tycker att jag fuskar som sätter ut det där. Men jag vill inte... Jag tycker det är så jobbigt när det blir snö överallt. Alltså, det är verkligen jobbigt. Mm, det är därför vi ska bygga tak överallt nu, typ. Ja, så får vi göra snö sen. Mm. Alltså, jag är ändå taggad. Alltså, jag har verkligen börjat komma in i mitt WoW-spelande nu. Och jag är så här... Nej. Nej. Varför är det inte det? För att man blir beroende. Oj, kolla, det är Enderman så grejer där borta på andra. Oh shit. På andra plattformen. Vi måste bygga någonting här så att de inte kommer upp. Ja. Var, kan vi kan väl bara bygga dörr eller? Typ. De kan inte komma igenom det. Men vet du, bygga en dörr, du kan sätta ett block där så länge då. Fast det är mysigare med dörr. Om det liksom är inte är så provisoriskt. Okej. Okay. Ska vi ha massa slebar och ha sånt tak eller? För det blir mindre utsläpp av kobbel. De kommer inte spana där heller. Nej, jag vet. Så vi har bara massa slebar av alltihop. Så. Ja, gör det. Oj, nu har jag mycket slebar. As mycket slebar. Mm. Kolla vad bra. Nu kan de inte komma upp de fisarna. Dumma fisar. Jo, man kan visst komma upp ändå. Men inte en creeper för de är dumma i huvudet. Pannbenet. I pannbenet är de dumma i. Ja, jag har 2 pannben. När sa du någonting, Johan? När sa jag någonting? Som väckte mig till liv. Asså? Vadå? Nej, nästan. Okej! Okej. Okay. Men ska jag bygga skitmycket slabs av all kobbel jag hackat då? Mm. Okej. Okay. Nu har jag... En stack plus 26 av 47 stycken. Alltså jag behöver egentligen bara komma upp där uppe på. Ja. Ja. Varför bygger du med trappor dit? Det är jätteslöseri. Ja, men jag hade inte blocks. I och för sig, det är inte slöseri. Det spelar ingen roll. Hej på dig, din bulle. Jag fortsätter att bygga här då. Mm. Men hur går det förresten? När kommer vi kunna köra med facecam nästa gång? Det blir när jag har fått reda på hur en eller hur hennes kamera fungerar. Det är inte svårt att veta hur en kamera fungerar direkt, men det är lite krångligt att sätta fokus och sånt på den. Så ja, jo, jo. Vad är det? Är det en Nikon eller en Canon eller vad? Jag har inte en aning. Faktiskt. Om jag skulle veta skulle jag ha sagt. Jag har en Canon. En Canon. Inte produktplacering alls, nej nej. Och jag vet att det är så här, det är så här stereotyp att alla som har Canon säger att Canon är bäst, men de är faktiskt bäst. De är det. Ja. Det är bara att acceptera. Alltså, gillar du Morran och Tobias? Ja. Det känns som att det är någonting du gillar. Jag kollade på dem när jag åt asmycket nudlar en gång på höstlovet. Okej. Okay. Och så åt jag så himla mycket så jag var så himla mätt. Och så typ, du vet, de är så himla äckliga. Så att jag typ höll på att spy för att jag var så mätt och så var det så äckligt. När de höll på typ, aha, det är så, det är snyggt. Då tar jag bort det då. Men typ så här när de, nej, jag kommer inte på något exempel. Men typ, ja men när Morran ska jag gå på spa typ. Ja, typ. Den är inte så mysig. Nej. Vad skönt. Min adress, va, det drar. Det drar. Bubise. Nu ringer mitt alarm här. Men ska vi timelapsa när vi bygger klart taket också, eller? Så att vi har kommit någon vart idag i alla fall. Ja, det kan vi faktiskt göra. Mm, då timelapsar vi...
var vi tillbaka och nu har vi byggt klart hela vårt lilla hus. Eller tälthus. Ja. Vad är det här för någonting? Det ser ut som en bardisk. Eller en övrig. Vänta, ställ dig bakom den. Hallå där. Ser du? Vänta lite. Nej, men jag ser inte ditt huvud. Jag bara ser ditt namn. Men jag kanske ska sätta en till då. Ja. Du menar så att det blir liksom som en garderobvägg typ. Mm. Mm, det här blir nice. Så får jag den här biten då, eller? Ja, om du vill ha den. Vill du ha din säng? Ja, tack. Tack så mycket. Tack, tack. Vart så god. Och då får vi ta avslut där. För att nu är tiden långt ute och flyger. Ja. Men jag tackar så mycket för att ni har studerat oss på håll. Idag igen. Och nu brinner stenen. Och puss Berit. Och vi ses i nästa avsnitt. Det gör vi faktiskt. Av Skyblock 2.0. Är du med på fredag eller? Låt mig tänka fredag. Vad är det för dag då? Fredag. Är det någon sån här morsdag, farsdag eller något sånt? På fredag? Ja. Nej, det tror jag inte. Det är fredag den 13 däremot. Okej, då kanske jag inte med. Då vågar jag kanske. Jo, det gör jag. Men det är trots att fredag den 13, för fan. Jajamän. Ja, gör det. Våga inte gå på såna där. Det är bara så här kommersiellt. Ja, exakt. Fredag den 13. Nej, det spanar en witch här borta som jag ville döda, men den är borta nu. Så jaha, det sög ju. Vilken fin liten ö vi har. Men tackar för att ni har tittat. Och om ni är nya till oss så prenumerera jättegärna. Vi blir skitglada. Och kommentera. Alltså, det tar inte lång tid att kommentera. Om ni visste hur mycket impact det gjorde på oss så hade ni kommenterat för länge sedan. Bara så att ni vet. Ja. Alltså, jag kan säga sitta och läsa kommentarer om och om igen. Bara för jag blir så glad för att man får kommentarer. innan vi går härifrån. Har du slebar? På mig? Mm. Nej, men jag har en yxa. Aha. Vill du ha den? Glöm inte att prenumerera och subskriba då. Nej, glöm inte att prenumerera och subskriba. Och glöm inte att äta upp din majonnäs heller. Nej, exakt. Ja, okej. Okay. Ja, okay. Hej då. Hej då.